Hej! Är kön alltid så här lång på det här kaféet? Hej. Ja, tyvärr är det ofta många som vill fika här. Jaha, jag är ganska ny i stan. Jag visste inte det. Var kommer du ifrån? Jag flyttade från Uppsala för 2 veckor sedan. Välkommen till Göteborg. Det är trevligt här. Tack så mycket. Jag gillar staden redan. Den här platsen har gott kaffe. Därför är det så fullt. Vad brukar du beställa när du fikar här? Jag tar alltid en kanelbulle och cappuccino. Det låter gott. Jag älskar kanelbullar. Har du varit på det här kaféet förut? Nej, det är första gången faktiskt. Jag kan rekommendera deras morotskaka också. Tack för tipset. Jag kanske testar den. Hur länge har du bott i Göteborg nu? Jag flyttade hit för mitt nya jobb på universitetet. Jobbar du som lärare eller forskare? Jag är lärare i biologi. Det är roligt. Vad kul! Min syster pluggar också biologi. Jaså, här i Göteborg? Ja, hon läser på samma universitet. Vad roligt sammanträffande. Ja, världen är liten ibland. Hur länge brukar man behöva vänta här i kön? Ofta runt 10 till 20 minuter, särskilt på fredagar. Okej, då är det bra att veta. Jag har ingen brådska. På morgonen är det ännu längre kö faktiskt. Bra tips. Då kommer jag senare nästa gång. Jag brukar komma hit efter lunch, då är det lugnare. Det låter smart. Gillar du fika ofta? Ja, det är min favoritstund på dagen. Jag förstår dig. Fika är verkligen något speciellt här. Oj, mitt kaffe är verkligen för varmt idag. Ja, mitt också. Jag kan knappt hålla i koppen. Jag ville dricka direkt, men det går inte alls. Vi får vänta lite innan vi kan ta en klunk. Det luktar gott i alla fall. Ja, jag älskar doften av nybryggt kaffe. Vet du vad? Min vän Anna bränner sig alltid på kaffe. Haha, jag också ibland. Speciellt på morgonen. Hur brukar du dricka ditt kaffe hemma, Sofia? Jag gillar mitt kaffe med lite mjölk. Du då? Jag dricker helst svart kaffe utan socker. Har du varit på det här fiket tidigare, Erik? Ja, några gånger. Det är mysigt här. Jag gillar deras stora fönster. Man kan titta ut. Ja, Storgatan är alltid så livlig på lördagar. Titta, det börjar bli lite ånga mindre nu. Kanske kan jag ta en liten sipp snart. Försök, men var försiktig. Det är fortfarande varmt. Okej, jag väntar nog några minuter till. Vi har ändå gott om tid innan bussen går. Vilken tid var det nu bussen går till Lund? 4:00. Vi har 20 minuter kvar. Perfekt. Jag gillar inte att stressa iväg. Speciellt inte med en het kopp kaffe i handen. Nej, och hellre sitta här än att frysa ute. Verkligen. Det blåser mycket idag. Vad ska du göra i Lund idag? Jag ska träffa min syster och gå på museum. Trevligt. Jag ska bara hälsa på mina föräldrar. Nu känns kaffet lagom. Vill du smaka mitt? Tack, men jag väntar på mitt eget kaffe. Det är fint att sitta här tillsammans. Ja, jag tycker också det. Väldigt lugnt och skönt. Hej Johan, hörde du grannarna igen igår kväll? Hej Lisa. Ja, det var ganska högljutt som vanligt. Jag förstår inte hur de kan väsnas så mycket varje kväll. Det är ofta musik och skratt från deras lägenhet. Jag hörde till och med hunden skälla sent på natten. Ja, deras hund verkar vara väldigt energisk. Förra veckan tappade de något tungt i golvet.
Var det då det lät som om någon flyttade möbler? Precis. Jag trodde först att de höll på att renovera. De bor bara sedan januari, eller hur? Ja, de flyttade in från Göteborg tror jag. Jag har hälsat på dem en gång i trappan. Var de trevliga när du pratade med dem? Ja, de var glada och pratade om sitt band. Jaha, så det är därför de har så mycket musik. Exakt, de övar ofta hemma på kvällarna. Jag gillar musik, men inte när jag försöker sova. Jag håller med, ibland är det svårt att somna. Speciellt när jag ska upp tidigt och jobba. Har du pratat med dem om ljudet någon gång? Nej, jag har inte vågat säga något än. Kanske borde vi prata med dem tillsammans. Det låter som en bra idé, då känns det lättare. Vill du knacka på deras dörr någon kväll? Ja, kanske imorgon kväll efter jobbet. Bra, då gör vi det. Vi får vara vänliga men tydliga. Ja, jag vill inte skapa dålig stämning i huset. Vi kan säga att vi båda jobbar tidigt på morgonen. Och att vi uppskattar lite tystnad på vardagskvällar. Hoppas de förstår oss och sänker volymen lite. Jag tror det. De verkar faktiskt snälla. Tack för att du vill prata med dem med mig, Johan. Självklart, Lisa. Vi hjälper varandra, eller hur? Det regnar så mycket idag. Jag vill ha sol nu. Jag med, Sara. Regn varje dag gör mig trött. Tänk om vi kunde resa någonstans varmt. Ja, Spanien vore skönt. Eller kanske Grekland. Jag har aldrig varit i Grekland, men det låter härligt. Jag tänker på stranden och blått hav. Och god mat. Grekisk sallad och fisk. Det låter gott. Tänk att äta ute i värmen. Jag saknar också att promenera utan jacka. Jag älskar att gå i sandaler, inte stövlar som nu. Brukar du bada mycket när du är på semester? Ja, varje dag om det är varmt. Du då? Jag badar också, men mest tycker jag om att läsa. Det är mysigt. Jag gillar att läsa i skuggan. Vad läser du helst på semestern? Deckare, särskilt av Camilla Läckberg. Och du? Läser du romaner? Jag gillar reseskildringar, att drömma mig bort. Det passar idag. Regnet får mig att drömma också. Ska vi planera en resa i sommar kanske? Ja, vi kan titta på resor till helgen om du vill. Absolut. Kanske hittar vi en bra resa online. Jag vill gärna resa till Stockholm också någon gång. Stockholm är fint på sommaren och mycket att göra. Jag har aldrig varit på Skansen. Dit vill jag gå. Och Djurgården, där är så grönt och vackert. Vilket fint samtal om solen. Det känns genast bättre. Ja, att prata om resor gör regnet lättare att stå ut med. Vi kanske behöver regnet för att uppskatta solen. Sant. Men just nu vill jag bara ha semester. Jag också. En varm plats och lugn, det vore perfekt. Vi får drömma lite till och hoppas på bättre väder. Ja, men nu gör vi en kopp te och njuter av regnet. Vad ska vi titta på ikväll, Erik? Jag vet inte, Anna. Det är alltid så svårt att välja. Ja, det finns så många serier nu. Vill du se något roligt eller spännande? Kanske något roligt. Jag vill skratta lite idag. Vi såg ju Solsidan förra veckan. Ja, men vi har redan sett alla avsnitt. Sant. Har du hört om serien Bonusfamiljen? Ja, men jag vet inte om jag gillar den så mycket. Jaha, okej. Vad sägs om en deckare då?
Deckare är spännande, men ibland blir jag rädd. Vi kan ju släcka ner och ha bara lampan tänd. Haha, då blir det ännu läskigare. Sant, vill du hellre se en dokumentär? Kanske det. Om vad då? Det finns en ny om svenska slott på SVT Play. Jag gillar historia. Den kan vi prova. Eller vill du titta på något från Göteborg? Har du något tips? Vänner och fiender utspelar sig där, tror jag. Jaha, det låter intressant. Vet du om den är rolig? Jag tror det, men jag har inte sett den än. Ska vi se första avsnittet och se om vi gillar den? Ja, det låter som en bra idé. Men om vi inte gillar den, byter vi serie. Absolut. Vi måste båda tycka om det vi ser. Vill du poppa lite popcorn innan vi börjar? Ja, gärna. Popcorn gör allt bättre. Då fixar jag det och du startar tvn. Perfekt. Jag börjar leta efter serien nu. Tack Erik, det blir en mysig kväll. Tack själv, Anna. Nu hoppas vi att serien är bra. Hej Erik, varför ser du så besviken ut idag? Hej Anna, mina planer för kvällen blev inställda. Vad tråkigt. Vad skulle du göra egentligen? Jag skulle gå på bio med några vänner i Gamla stan. Oj då, varför blev det inställt så sent? Min vän Lisa blev plötsligt sjuk och alla andra med. Stackars Lisa, det är så frustrerande när det händer. Jag såg verkligen fram emot att se den nya filmen. Vilken film skulle ni titta på? Vi hade tänkt se Solsidan-filmen, har du sett den? Nej, men jag vill gärna se den. Jag hörde den är rolig. Ja, den verkar jättetrevlig. Vad hände med dina planer? Jag och min syster skulle fika på det nya kaféet. Men hon måste jobba sent istället, så det blev inget. Så typiskt. Det händer mig också ofta med jobbet. Man blir lite besviken, men det går snart över. Ja, det stämmer. Kanske kan vi hitta på något annat. Bra idé, men jag har tyvärr inget annat planerat idag. Det är okej. Ibland är det skönt att ta det lugnt. Sant. Har du någon favoritplats i Stockholm? Jag gillar att promenera vid Djurgården när det är sol. Jag med. Det är så fint där med alla träden och vattnet. Ja, speciellt på våren när blommorna kommer fram. Ska vi gå en promenad där någon dag tillsammans? Absolut, det vore jättekul. Kanske i helgen. Ja, jag är ledig på lördag. Passar det för dig? Det passar perfekt. Vi kan ta med oss kaffe också. Bra idé och kanske bulle från bageriet på hörnet. Jag älskar kanelbullar. Då har vi en ny plan nu. Vad härligt. Hoppas inget oväntat händer då. Vi håller tummarna. Tack för att du lyssnade, Anna. Självklart Erik, vi ses på lördag. Det ser jag fram emot. Hej Erik, du ser väldigt trött ut idag. Hej Anna, ja, jag är verkligen utmattad. Jag med. Det var en lång dag på arbetet. Jag hade många möten och lite tid för paus. Jag förstår. Min chef gav mig extra arbete. Och det tog längre tid än jag trodde. Då är det inte konstigt att du är trött. Nej, verkligen inte. Mina ben värker också. Stod du upp mycket idag? Ja, jag hjälpte till i receptionen hela eftermiddagen. Stackars dig, jag satt bara vid datorn hela dagen. Ibland känns det också tröttsamt. Ja, det är svårt för kroppen att bara sitta länge. Ja, ryggen gör ont nu. Vill du ha ett glas vatten? Det kanske hjälper lite. Ja tack, det vore snällt. Varsågod, här är lite vatten. Tack så mycket Anna.
ingen fara. Vad ska du göra ikväll? Jag tänker bara vila hemma, kanske titta på TV. Det låter skönt. Jag funderar på att ta ett varmt bad. En bra idé, det brukar hjälpa mot trötthet. Ja, efter det ska jag lägga mig tidigt. Jag också. Sova är bästa medicinen ibland. Håller med. Efter en lång dag behövs det. Har du långt till ditt hem härifrån? Nej, det tar bara 10 minuter att gå. Vad bra, då kan du snart vila. Ja, och du då? Bor du också nära? Jag bor i närheten, bara ett par gator bort. Perfekt. Då hinner vi hem snabbt båda två. Ja, det är skönt. Ha en lugn kväll nu, Anna. Tack detsamma, Erik. Vila ordentligt. Hej Erik, har du sett mina nycklar någonstans? Nej, Anna, jag har inte sett dem. Tappar du dem igen? Ja, det händer mig nästan varje vecka. Samma här. Jag letar alltid efter mina nycklar. I morse hittade jag dem i kylskåpet. Haha, du skojar. Hur hamnade de där? Jag vet inte. Jag hade bråttom till jobbet. Alltid när jag stressar försvinner allt. Mina nycklar försvinner ofta i min jackficka. Ibland letar jag i hela lägenheten i onödan. Min syster har ett nyckelställ vid dörren. Hon tappar aldrig bort sina nycklar. Smart idé. Vi borde också skaffa ett nyckelställ. Eller kanske en nyckelring med ljud. Det finns nyckelringar som piper om man visslar. Jag har hört om dem. Praktiskt för såna som oss. Vad gör du när du inte hittar dina nycklar? Jag kollar först i byxfickorna och jackan. Sedan söker jag i soffan. Där hamnar allt. För mig är väskan värsta stället att leta. Jag har för många fickor i min väska. Brukar du glömma nycklarna på jobbet ibland? Ja, det hände förra fredagen. Pinsamt. Jag har glömt mina nycklar i bilen en gång. Oj, hur kom du in hemma då? Jag fick ringa en låsmed. Det var dyrt. Borde vi ha extra nycklar hos en vän kanske? Det är nog en bra idé. Eller hos mamma. Nästa gång vi tappar dem vet vi vad vi ska göra. Ja, vi är experter på att tappa bort nycklar. Men vi kan skratta åt det i alla fall. Ja, det är tur att vi har humor. God morgon, den här kön är ganska lång idag. Ja, verkligen. Folk vill ha kaffe innan jobbet tydligen. Brukar du komma hit ofta på morgonen? Ja, nästan varje dag. Du då? Jag också. Jag gillar deras cappuccino väldigt mycket. Jag föredrar svart kaffe. Det är enklast så. Vaknar du tidigt på morgonen? Nej, jag är ofta trött. Snoozar du alarmet ofta? Ja, flera gånger. Men kaffet hjälper mig att vakna. Ibland läser jag nyheterna på mobilen här. Smart. Jag brukar lyssna på radio på vägen hit. Vilken radiokanal tycker du om? Oftast P3. De spelar bra musik på morgonen. Känner du någon som jobbar här? Ja, baristan Anna är min granne faktiskt. Vad kul, hon är alltid så trevlig. Verkligen. Har du några morgonritualer hemma? Jag dricker alltid ett glas vatten först. Sen gör jag lite yoga i 10 minuter. Det låter härligt. Jag bara slänger på mig kläder. Ibland glömmer jag till och med att borsta tänderna. Oj, jag skulle aldrig glömma det. Vad brukar du äta till frukost? Ofta gröt med bär eller en macka och ost. Jag äter nästan aldrig frukost, bara kaffe. Jag blir hungrig om jag inte äter tidigt.
Har du lång resväg till jobbet? Nej, jag jobbar i närheten på Sveavägen. Du då, var jobbar du? På kontoret precis runt hörnet. Mycket nära faktiskt. Skönt, då slipper man stressa på morgonen. Ja, det är riktigt skönt. Nu är det vår tur att beställa. Hej Johan, hur mår du idag? Hej Sofia, jag mår bra tack. Och du? Jag mår också bra, det är så fint väder ute. Ja, verkligen. Jag älskar när solen skiner. Jag funderade på helgen, vill du göra något annorlunda? Ja, det låter roligt. Vad vill du göra? Kanske kan vi gå någonstans vi inte har varit. Bra idé. Vi brukar alltid fika på samma café. Just det, det blir lite tråkigt ibland. Har du något särskilt ställe i tankarna? Jag har hört att Botaniska trädgården är fin nu. Åh ja, där har jag inte varit på länge. Vi kan promenera och titta på blommorna. Och kanske ta med kaffe och bullar? Ja, det låter perfekt. Jag kan baka kanelbullar. Dina kanelbullar är alltid så goda, Sofia. Tack Johan. Ska vi bjuda någon mer? Kanske Emma och Erik vill följa med? Bra förslag. Det blir trevligt med fler. Då kan vi göra en liten picknick i parken. Jag kan ta med en filt och lite frukt också. Perfekt. Jag köper juice och pappersmuggar. Vad vill du göra mer, förutom att fika? Vi kan spela kubb om vi hittar en ledig plats. Jag gillar kubb, det känns riktigt svenskt. Eller ta med en fotboll om någon vill spela. Ja, picknick, spel och promenad låter toppen. Vi måste bara hoppas på fint väder i helgen. Annars kan vi sitta under ett stort träd. Bra idé. Skönt med lite skugga om det blir varmt. Jag ser verkligen fram emot lördag nu. Jag också, Sofia. Det blir något nytt för oss.